Vänta, jag missar målingen för att förstå. Con este trotter como esta inmediatamente per non trovare una certa. För hur långt då? Så det står att det är hemstätten den går 02, 80 grader. Hemstätten går 3, Du ser snälla beja crosswind fyrir bröta mot brottflug á 11 fljóðlega. Bröta já, Norðvík. Det är att det kan ta också till 02, nummer 2. Oskar tar 21.02. 643 Reykjavik, contact Keflavík, approx on 1193. 93, I said 640. Report by Njarðvík on downwind for MS02. At the moment, number 2 in sequence follow aircraft over the heaven. Okej, ser det upp? Vad är det för väder till Sverige? Vi är vid 1300 meter från ögonblicket. Það er skot við vógar, ég ekki hugmynd hvort hann sjónflug eða það er bara klera svo það vógar en hann verður með þessu. Já, það var náttúrulega. Eco Golf Delta Tower